Men nu först förstår jag att det var ett misstag av mig. För det är du, bara du, som framför mig står. Vart än jag går. Ja, det är inte varje morgon vi kan bjuda på Agneta Fältskog in live så att säga, men nu kan vi det. Välkommen till Radio Jönköping förresten, Agneta. Tack Staffan. Det är väl nästan, jag höll på att säga, det är nästan första gången i Radio Jönköping som vi hör den här gamla låten, för det ska vi säga att det är nu, eller? Ja, det kan man kalla den. Eftersom den är 10 år. Ja, en klassiker, en raritet nästan. Ja. Jag var så kär, heter den. Ja, just det. Och kom 1968. 68. Det är 10-årsjubileum då, ja. Ja, precis. Och det var så det började för Agneta Fältskog då hemma i Jönköping. Ja, det var det. Skrev du både text och melodi till den här, eller hur var det? Ja, både text och melodi. Och jag sjöng den tillsammans med den här dansorkestern som heter Bernt Enghardt. Så vi var ute, du vet, på helgerna och spelade dansmusik. Och det var då jag skrev den till det, egentligen. Men det blev inte platta med detsamma? Nej, utav den. vi körde den ett tag först ute bland folk och märkte att de gillade den. Och sen ville vi göra en platta som alla vill. Och då kände någon av killarna i bandet Lille Gerhard. Och då skickade vi upp ett band till honom och så lyssnade han på det och tände på min röst och på låtarna. Så kär, Agneta Fältskogs första platta alltså, året var 1968. Året dessförinnan så hade Agneta från Tegelbruksgatan 8A på Öster i Jönköping slutat realskolan efter 4 år. Agneta och jag var förresten klasskamrater på den dåvarande praktiska realskolan på Gjuterigatan, granne som den var då med den gamla flickskolan. Jag och många av mina klasskamrater fortsatte sedan till gymnasiet för vidare studier. Agneta gjorde det inte. Varför det? Nej, jag tyckte inte om skolan. Jag kände att tyvärr att det var inget för mig. Nu hade man kanske velat läsa, men nu är det liksom lite för sent. Men då tyckte jag inte alls att det var något spännande. Jag ville pröva på andra saker och började jobba. Och så kände jag att det var sången som jag ville hålla på med. Var du dålig i plugget? Jag kommer inte ihåg det. Jag vill inte säga. Ja, inte på alla ämnen tror jag. Men jag vet att matematik, fysik och kemi, där var jag värdelös. Jag minns det också när du säger det. Men du var bättre i engelska, va? Ja, geografi språk och de var här. jag bra på och musik då naturligtvis. Vad fick du för betyg, kommer du ihåg det? Oh, I won't tell you. Det var ingen sifferbetyg på den tiden, utan Nej, det var A, B och B. mycket B. Det var mycket B, ja. Ja. Jag tror att vi var 37 stycken här. Jag tror att det finns så många namn på baksidan här. Kommer du ihåg våra gamla klasskamrater här? Ja, många av dem kommer jag ihåg. Nästan de flesta tror jag. Men du liksom jag har väl tappat kontakten med de flesta. Det blir ju så. Jag har kontakt fortfarande med Britt-Marie Åkerblom där. Britt-Marie Åkerblom. Lillan. Lillan, ja. Hon bor kvar i Jönköping. Ja, det är hon. Själv har jag mest kontakt med en fotbollsspelare numera. Han spelar i Jönköping Södra, heter Lars-Erik Andersson. Kommer du ihåg också kanske? Jo, men det minns jag. Att han även då var intresserad av fotboll. Ja, det var 65 det här. Jag har en annan grej här som jag ska visa dig. Det är tur, kanske. Åtminstone tycker jag att det inte är tv det här. Därför att, vad säger du om det här? Detta är, ska jag säga för alla radiolyssnare, ett gammalt klassfotografi. Taget första året när jag var 12 år och du var 13 tror jag. Ska jag beskriva dig här? Det är det intressantaste. Du har ju fortfarande det här blonda håret kvar, va, som du hade då. Ja. Men vad ska man säga, var det toperat eller hur var det? Ja, det verkar som det faktiskt. Det var toperat och spray och sånt där. Ja. Den här frisyren du hade då, Agneta, det är nästan en sån där, vad säger man, 40 års frisyr och sånt där. Ja. Det var tur att inte tv var här. Ja, precis vad jag tänkte. Ja, det är skoj när man tar fram såna här grejer. Man faller ju lite i nostalgi. Man tänker efter på sin skoltid. Det gör man. På något sätt så känns det som att det där är inte jag som har varit med om det. På något sätt. Det är ganska lustig feeling man får.
Efter den första plattan, Agneta, Jag var så kär, så kom det en till som jag minns väldigt väl, Utan dig. Ja, just det. Det var den andra. Men den gjorde vi samtidigt för att jag fick för ovanlighetens skull, för de brukar alltid, när de satsar på någon ny så där, brukar det vara högst en platta man får spela in då. Men jag fick göra 2 på en gång och det var betyg, alltså det var väldigt bra att få göra det, fick jag reda på. Kom de samtidigt, de här plattorna? Nej, de släppte först Jag var så kär. Och sen när den hade legat färdigt då på Svensktoppen så släppte de den andra direkt. Utan dig från Anita Fältskogs andra skiva som alltså kom också den 1968. 10 år tillbaka i tiden. Vad tycker Agneta egentligen idag om de här 2 första låtarna? Ja, jag tycker fortfarande att det är ganska bra låtar faktiskt. De 2 låtarna är ingenting alls som jag skäms över att ha gjort. Som jag har gjort annat material och speciellt texterna då som jag kan skämmas över ibland och inte vilja lyssna på. Sådär. Men de här 2 låtarna tycker jag är okej. Det minne jag har av dig, och då är jag fullständigt ärlig, det minne jag har av dig, det är förknippat till stor del med musiklektionerna på Praktiska realskolan i Jönköping. Du var ju inte då någon fullfjädrad artist när vi gick i första, andra, tredje och fjärde klass. Och det jag minns speciellt, Agneta, det är att du föredrog att sitta med ryggen mot klassen. Jaha. När du sjöng för oss. Ja, det minns jag. Jag skämdes enormt alltså. Jag var väldigt blyg. Ja, det var det. Ja. Men det är jag fortfarande. Jag kommer nog aldrig över det. I vissa sammanhang så där. Man känner sig lite osäker. Men när du säger det så minns jag det väldigt väl. Att jag ville helst inte visa mig. Men ändå så ville jag göra det. När ni bad mig om det då. Jag minns detta så väl därför att jag vet, ibland fick vi till och med flytta flygen där framme för att du skulle komma i rätt vinkel, va? Ja. Och du satt och tittade mot svarta tavlan då, så sjöng du. Ja. När började du skriva texten? När började du med musik och sånt där? Ja, det var väldigt tidigt som jag började skriva. Jag tror den första låten som jag skrev, den skrev jag ju redan vid 5 års ålder. Om man nu kan kalla det låt, men det var i alla fall Klinke Klink och handlade om 2 små troll, så att det fanns där från början. Kommer du ihåg den? Ja, visst. Det gör det. Vill du höra det? Ja. 2 små troll träffades en dag. 2 små troll lekte med varann. Hej sa den ene, hej sa den andra. Kom ska vi leka med varann. Någonting sådär. Det kanske kan bli en platta utav den du så småningom. Nej, fy. Den skrev du själv då? Ja, jag. Och inte ens att jag hade ett eget piano, utan jag vet att jag sprang upp till grannen som bodde över och lånade deras. Så jag satt för det mesta där uppe och klinkade. Du hade väl mycket arv från din pappa, Ingvar, som är ju musikalisk och lite revyare och sånt där, va? Ja, det måste väl ha gått i arv från honom, jag förstår. Du sa tidigare att efter realskolan så insåg du att sång, det var någonting du ville syssla med. Men tidigare då? Visste du vad du ville bli? Eller var det tillfällighet som gjorde att du kunde komma in i den här branschen? Ja, det var nog tillfälligheter och det var nog tur också, kan man säga. Men jag vet inte vad jag ville bli egentligen. Tills det här med sången kom då jag kände att det är det här jag vill göra. Har du gjort något annat i ditt liv, hör jag på att säga, än att läst och sjungit? Har du haft några andra öken eller prövat på någonting? Nej. Efter vi hade slutat realskolan då så började jag jobba på en bilfirma. Ja, just det. I Jönköping. Och satt i växeln. Men jag jobbade inte så länge där. Och jag trivdes väl inte speciellt bra heller. I och med att jag sjöng med orkestern. Och dubbelarbetade, kan man säga. Så det var ganska kämpigt. Hur långlivat blev det här engagemanget med Bernt Enghets orkester? Ja, vi höll väl på i... Det är svårt att säga. Vi säger att jag började 65 med dem. Ja, 3 år var det nog. Och sedan så var du raskt upp då på Svensktoppen och sen fortsatte det? Och sen flyttade jag upp till Stockholm 68. Sen träffades Björn och jag 69, tror jag det var. Och Benny och Frida träffades ungefär samtidigt. Men sen körde vi under namnet Benny, Björn, Anne-Frida och Agneta under många år. Och gjorde bland annat en krogshow nere i Göteborg, kommer jag ihåg, som inte gick speciellt bra. Och då gick vi under namnet Festfolk. Och sen så vet jag 73 var det väl vi gjorde Ring Ring.
Ring ring från 1973, den låt som man väl i första hand förknippar med Abbas uppkomst. En låt som då ofta spelades i Radio Jönköping i samband med vårt lokaldadioförsök våren 1973. Hur är det förresten med Agnetas textskrivande idag? Jag gjorde ju en LP, var det väl förra året, som heter 11 kvinnor i ett hus. Det var 11 låtar då. Men sen den blev klar så har jag faktiskt inte skrivit speciellt mycket. Men i år och för några veckor sedan så startade jag igen. Jag kände att nu måste det komma något här. Ja. Så vi får se. Vad kommer det nu då? Har du hittat någonting redan? Ja, det är en helt annan typ av låtar kan man säga. Och det är väl någon utveckling som har skett. Men det blir en solo-LP då så att säga, men bara dig? Nej, det blir det inte. Det blir det inte. Utan det är bara någonting jag har börjat skriva på. För vi se om det blir någonting i framtiden. Men vi planerar inga soloalbum alls. Så länge ABBA håller på. Nej, varför skulle ni göra det? Nej, jag menar tiden räcker inte till heller. Nej. Vi har ju fullt upp. Vad minns du av stan sådär? Tänker du på någonting speciellt när du tänker på Jönköping? Ja, det är ju vissa ställen. Man kommer ihåg Stadsparken minns jag ju väldigt väl. Och Hampiren. Ja, finns den också kvar? Ja. Det är väl vad jag kommer ihåg. Satt du där då? Gamla rådhuset. Ja. Satt du på Hampiren då? Satt man där och solade? Ja, det hände ju. Just det, på frukostrast och sånt där. Ja, tiden går Agneta. Nu är vi framme vid 1978 här. Ja. Och du har blivit en världskändis och allting. Ja. Har du förändrats på de här 10 åren? Är du samma Agneta som för 11 år sedan? Nej, det är jag ju inte. Lika lite som du är samma Staffan liksom. För att man förändras som människa hela tiden. Men jag är mycket detsamma för att vi har väl alla 4 försökt att stå på jorden så mycket som möjligt. Och är det någon som har flugit iväg någon gång så har genast kommit tillbaks för att vi har sagt till varandra och sådär. Men det har egentligen inte varit några problem för att vi har tagit det väldigt naturligt tycker jag. Och det känns ju väldigt bra. Är det en fördel att vara 4 i en grupp så här? Ja, det tror jag absolut. För att klara av både framgång och motgång? Absolut. Speciellt framgångar måste jag säga när det går med den farten. För att vara ensam med de framgångarna som vi har haft, det måste vara jobbigt. Man slits av många, du vet. Och speciellt när man kommer utomlands. I Sverige får man ju vara väldigt mycket i fred. Och det värdesätter man ju. Queen. Det finns en liten dancing princess också i Agnetas familj. Dottern Linda har blivit 5,5 år gammal. Sonen Christian är redan ett halvår. Abba å ena sidan och de 2 barnen och familjen och den andra. Hur går det här ihop egentligen, Agneta? Ja, det är naturligtvis problem också därför man dras med ett dåligt samvete jämt. Att man liksom inte hinner med dem riktigt. Och speciellt har jag känt det med Linda då. För att under hela hennes uppväxttid har vi ju jobbat ganska hårt. Men sen samtidigt så ser man vilken harmonisk tjej hon är. Och vaken och allting. Så att jag bryr mig inte om att ha dåligt samvete längre för att det behövs inte alltså. Och hon har alltid fått den fördelen att vara hemma i sin egen miljö. Och vi har aldrig använt daghem eller någonting sånt där. Det kan väl i och för sig vara bra att det finns men jag tycker inte om det riktigt. Och då har hon fått vara hemma i sin miljö och det tror jag har gjort väldigt mycket. Och sen har vi haft bra hjälp alltid då. Och vi har farmor och farfar som är pensionärer som också kommer upp väldigt ofta och tar hand om henne. Eller dem. Så jag ska inte ha dåligt samvete för killen nu. Nej. Det finns ingen anledning. Har du någon gång funderat på att nej, nu klarar jag inte av det här mer. Nu måste jag hoppa av här eller nu vill jag ta ett sabbatsår i alla fall och vara hemma hos barnen. Eller har Björn kanske känt så? Nej, det tror jag inte, men jag har ju känt så. Men vi har väl pratat om det där och kommit fram till att vi ska jobba ifrån oss nu. Ett tag för att kunna vara med. För jag menar, barnen behöver den alltid. Även om de är uppe i 10 års ålder så behöver de en lika mycket. Så att om vi jobbar ett par 3 år till så kanske vi har råd och har lust att hoppa av ett tag och ta det lugnt. Ja, råd har ni väl redan? Eller har ni inte det? Ja, du vet. Skattemässigt så betalar vi ganska mycket skatt. Jag ska inte fråga hur mycket för att det är ju så inte intressant.
Men det här med pengar och framgång, Agneta, vad är svårast att klara av? Vad irriterar dig? Vad är det som är problemet när man blir en stor artist och uppmärksammad? Sitter på alla väggar och är på någon veckotidning varje vecka. Jag menar, vi journalister har ju en förmåga att ibland skriva saker och ting som inte är helt med sanningen överensstämmande. Ja, det är lite jobbigt. Men sen å andra sidan så förstår vi ju er också, därför att vi kan ju inte längre ställa upp på alla tidningar. Det finns ingen möjlighet att hinna med överhuvudtaget. Och inte utländska heller. Och vad ska tidningarna göra då? De måste ju skriva någonting. Och när de inte får svaret av oss själva så hittar de på alltså. Och det är bara någonting som man får ta. Man får vänja sig vid det. Struntar du i allting utav det som skrivs som är dumt så att säga? Eller går du och gnager på det? Ja, det beror på vad det är. Om det är väldigt orättvist så blir man ju ledsen naturligtvis. Men för det mesta vad det gäller oss så tycker jag nog att de har varit ganska snälla. Om vi ska avsluta, Agneta, med att att du gör en liten 10 topp på era låtar. Vilka är de bästa tycker du? Menar du Abbas? Ja, Abbas. De 10 bästa? Ja, eller de bästa, de allra bästa. Ja, det är svårt att säga. Fernando tycker jag är bra. Dancing Queen. Money, money, money. Take a chance on me. Ja. Är det så många nu så att du kanske inte ens kommer ihåg dem? Nej, jag kommer inte ihåg. Alltså. Det lustiga är att man lyssnar så väldigt sällan på det själv. Man lyssnar när vi gör en ny platta. Så lyssnar man så intensivt då. Så att sen när den är klar så lyssnar man inte mer. Jag sätter aldrig på en platta. Så får du göra det istället.